SPIG-ökningen tyder ju på att vi har någon typ av obalans i ekosystemet. Så den är ju snarare ett symptom på att det händer stora saker i Östersjön. Så i egentliga Östersjön i området, säg från Stockholms skärgård och ner till Kalmarsund ungefär, så i de trakterna så har de ökat med ungefär en faktor 50 på 30 år ungefär. Så att det är 50 gånger mer spigg idag än det var för 3 årtionden sedan. De här kommer in från utsjön och samlas på grunt vatten, för de leker på i det allra grundaste ner till kanske 1 meters djup. Så då kan vi få otroliga tätheter av den. Så det kan finnas upp till 15 individer per kvadratmeter. Så det verkligen kryllar av spigg, och den kan vara totalt dominerande i fiskbiomassan som helhet i de här områdena. Vi vet att abborre till exempel, den älskar att äta spigg. Fångar du en vuxen abborre från 15-20 cm eller uppåt på sommaren, så då kommer den sannolikt att vara full med spigg i magen. Den äter verkligen mycket spigg under sommaren när de kommer in för lek. Vuxna abborrar och även gäddor, de gynnas av att det är mycket vuxen spigg i områdena. Men samtidigt så vet vi att spiggen det är en rovfisk i sig, så den äter väldigt mycket ägg och larver av andra fiskar, bland annat abborre och gädda. Och det förefaller som att just de arterna är väldigt känsliga för predation från spiggen. Så att vi har en pågående maktkamp mellan de arterna i Östersjön, nu ser vi. Det blir mer och mer spigg och det sprider sig inåt i skärgårdarna. Och det ser ut som att den kan då, när det blir tillräckliga mängder, så kan den erövra en vik i taget och då slå ut abborre och gädda. Det som händer när vi får mycket spigg i ett system är att den förstärker övergödningseffekterna. Så framförallt genom att det blir mera trådalger i grunda kustområden, alltså det här grönaktiga slemmet som växer på stenar och på blåstång och liknande i strandzonen. Och det här sker genom att spiggen den äter inte bara fiskyngel, utan den äter väldigt gärna också små kräftdjur, mälkräftor och annat. Små kräftdjur som är ungefär den här storleken, från några millimeter till någon centimeter stora. Och de äter spiggen väldigt effektivt. Så finns det mycket spigg, så blir det mindre av de här kräftdjuren, och de i sin tur, de är viktiga betare på trådalgerna. Så mycket spigg betyder mycket trådalger, och det gillar inte vi, för det blir geggigt och det kan leda till syrebrist i grunda kustområden och liknande. Det är alltså flera faktorer som påverkar spiggen. Det är övergödning, sannolikt klimatförändring av varmare vatten och en minskning av rovfisk. Och tänker man på de tre faktorerna, så är den gemensamma nämnaren människan. Det är mänsklig påverkan som är grunden till alla de här förändringarna. Att ändra klimatförändringar, det kommer att ta en väldigt tid. Att motverka övergödning, det har vi jobbat med i många årtionden. Vi börjar se lite positiva effekter idag, framförallt i kustområden. Men det kommer ändå att dröja många årtionden innan vi har en bra situation i Östersjön igen. Att få tillbaka rovfiskbestånd, det kan vi kanske göra snabbare. För det är inte lätt att stå emot spiggen. Vi brukar tala om dem lite grann som gräshoppsvärmar som kommer in på kusten. Så det är en väldig anstormning, och då har vi stora svärmar av spigg som kommer in, och så har vi en liten armé av rovfisk som ska stå emot det. Så de har ett tufft jobb.